Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video gör vi en Get Ready With Me Q&A. Jag bad er ställa frågor till mig på Instagram och det har ni gjort. Så jag tänkte besvara dem medan jag sminkar mig. Och det blir liksom ingen tutorial style utan mer bara att vi sitter och pratar lite om vad som händer i mitt liv. Och jag svarar på era frågor som ni kanske har. Senaste veckan har jag haft samma smink hela veckan. Men jag har massa grejer framme så att jag vet inte riktigt hur likt det här blir. Det sminket ni har sett varje dag på Instagram den senaste veckan. Men det spelar väl egentligen ingen större roll för det är inte därför vi är här och bara. Jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon oavsett. Och om ni gör det får ni gärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Nu ska vi se här. Jag ska ta upp alla frågor som jag fick på Instagram. Och det är en del så att vi ska se här lite grann vad vi kommer fram till. Ni är väldigt... Ja, ni är väldigt nyfikna på mitt kärleksliv. Och det, vi kan ta det sen. Men jag... Sen. Jag behöver starta med någon lätt fråga. Vem hejar du på i Mello? För i inspelande stund så är det sista deltävlingen idag. Alla har ju inte sjungit än. Jag har inte tjuvlistat på kvällens bidrag. Så därför kan jag inte riktigt räkna med kvällens artister i min tippning här då va. Eller mina förhoppningar. Men än så länge tycker jag bäst om Danny, Smash Into Pieces. Det är säkert någon mer som jag missar. Men de två är liksom så här som jag absolut hade kunnat tänka mig att skicka till Eurovision. Smash Into Pieces och Danny. Sen hoppas jag att Elektra är grym ikväll. Robin är ju otrolig, en otrolig människa. Och jag hoppas verkligen att det går precis helt allt enligt plan. Och jag skulle verkligen vilja se... Elektra i Eurovision, det hade varit otroligt. Men jag vet inte, med en svensk låt, det kan bli svårt. Banne mig. Vi får se. Jag går in med lite läppolja från Hiccup, bara för att ha någonting på läpparna så länge. De här är så bra. Kan varmt rekommendera. Jag kan länka dem nedanför, för att de här är super. Min favorit är den med persika såklart, för att... Persika. Men den med jordgubbe är också otrolig, så... Nästa fråga är, vilken är din absolut bästa favoritbutik i stan, alltså i Varberg där jag bor? Att handla smink och kläder. Ja, i sminkväg skulle jag nog säga Kix eller Violas. Och i klädesväg tror jag att jag handlar mest på Gina Tricot. Faktiskt, om jag ska välja någon av dem. Eller Design Only. Någon av de två är mina favoriter. Då är frågan... Nej, vet du vad? Jag har ju brunet han solat mig i natt, så att det... Ja, det får nog bli en lite mörkare nyans då. Äntligen. Alltså jag... Jag har längtat hela veckan efter att få lägga på ett lager brunet av sol. Åh, det är så trevligt att kunna använda den här nyansen. För att ni vet ju... Jag har inte tagit fram några borstar. Hur tänkte jag här då? Jag ska bara gå och hämta lite redskap. Så kan vi fortsätta alldeles strax. Så, nu blir det nog lite lättare tror jag. Alltså jag älskar att kunna ha den här nyansen. För att det... Gud, jag kommer bli så snygg idag. Just you wait. Så fort jag får på lite brunet av sol. Och då också kan jag använda lite mörkare foundation. Alltså jag mår så bra. Jag mår så bra. Det gör någonting med mitt självförtroende. Alltså det är bara... Det kanske är fler som känner så. Jag har absolut ingenting emot att vara blek. Egentligen. Jag klagar mycket på det sådär. Men det är inget fel med att vara blek. Men jag bara känner mig så mycket... Alltså jag vet inte. Jag vill inte säga fräschare. För det är man ju absolut inte med ett lager av liksom, kemikalier på det så. Men jag vet inte. Jag känner mig snyggare bara. Men det är väldigt sällan jag orkar göra hela brunet av solrutinen liksom. Vi tar nästa fråga så länge. Vilken superkraft hade du velat ha? Och den här har jag faktiskt behövt fundera på en stund. Mitt initiella svar hade varit att kunna höra folks tankar. Men samtidigt så... Alltså kan ni förstå hur trött man hade blivit i huvudet? Alltså av att lyssna på alla hela tiden. Kanske typ om man skulle kunna välja när man vill lyssna eller inte. Men jag tänker typ... Jag har ganska nyligen sett Twilight. Och ni vet, Edward kan ju höra alla tankar. Och han behöver ju lyssna på alla hela jävla tiden. Han kan ju zona ut lite och så, men ni vet. Jobbigt att alltid känna att man är i en folkmassa eller i så här, i ett högt sol. Även om man bara är med några människor liksom. Nej, det låter jättejobbigt. Så där var jag lite så här, kanske inte då. Jag också funderar på den här klassiska, men jag vill kunna flyga. Men jag tror inte jag vill kunna flyga för jag tycker det är obehagligt att flyga. Så varför skulle jag vilja liksom...
flyga utan någonting som säkerhet. Alltså, ska jag bara flyga runt liksom? Eller vad? Nej. Så det är nog ingenting för mig. Eller typ att kunna teleportera mig. Det tror jag faktiskt att det kommer vara mitt slutgiltiga svar. Att kunna teleportera mig. För att det finns så många tillfällen när jag skulle vilja vara någon annanstans. Bara för en liten stund. Och ni vet, man har kompisar som bor långt bort. Och det är svårt att ta sig dit. Det är svårt att hinna och bla bla. Tänk om man bara hade kunnat så här. Så. Slippa allt det där mellan snacket tänkte jag säga. Men allt resande liksom. Bara teleportera sig. Så det är nog faktiskt min... Det är mitt svar på den frågan. Jag skulle vilja kunna teleportera mig. Vad skulle ni vilja ha för superkraft om ni hade fått välja? Skriv jättegärna en kommentar. Jag vill veta. Nästa fråga kommer vi till lagom till det här steget. Och det är, har du någon favoritrouge? Jag har väldigt många olika rouge. Alltså jättemånga. Alldeles för många. Helt onödigt att ha så många rouge. Men min absoluta favorit är nog ändå den här. Det är Rare Beautys flytande i färgen Happy. Den är så fin. Jämnt. Och lägger sig asbra på typ alla typer av baser. Och jag bara älskar den. Jag kan länka den nedanför också. Jag skulle ju också vilja säga såklart den från Beauty Act. Men den verkar faktiskt ha utgått. Jag har fortfarande inte fått något liksom, riktigt svar från Kix. Men det verkar tyvärr som att den har utgått just den färgen. Eller jag vet inte vad det är som sker riktigt. Men... Så i puderrårsväg får jag nog avvakta och säga något annat någon annan gång. För att den är ju min absoluta favorit. Det är ju den jag alltid kommer på om det är någon som frågar så här. Direkt så har jag alltid det svaret. Men om de tar bort den, vad gör jag då? Vad gör jag då? Senaste veckan här har jag verkligen tyckt om min palett från Art Deco som jag fick göra i Stockholm. De har ju ett sånt här system där man kan liksom plocka ur och sätta i. Min favorit senaste veckan har faktiskt varit den här. Och det är i färg nummer 30. Kan varmt rekommendera den. Den är superfin, jätterosa. Alltså rosa. Jag kan använda den alldeles strax. Så fort jag har satt så kan ni få se hur fin den är för att... Chefskiss. Har också då älskat den här från Charlotte Tilbury. Också jättesynd. Men det är faktiskt bra för att jag ska ju rensa mitt smink snart. Jag tänkte filma det. Jag ska se, jag kanske kan filma någon del idag om jag hinner. Beroende lite på. Jag behöver verkligen inte ha... Jag tror att jag har typ så här 7 flytande highlights. Och jag använder bara 2 av dem för att det är de jag tycker om. Så det ska bli väldigt skönt att få börja liksom rensa bort saker. Och jag ska faktiskt vara stenhård. Jag ska verkligen vara stenhård för att nu är jag trött på så mycket saker som jag inte använder. Och... Det är så mycket saker som ni inte ens bryr er om. Tror jag. Alltså jag vet ju inte. Jag kan ju inte läsa era tankar då. Som sagt. Det hade ju kanske varit lite smidigt i sån här samtalläge. Vilka märken bryr ni er om? Vilka märken tycker ni är kul att jag pratar om? Lalala. Men det kan jag inte. Så jag kan ju bara fråga er. Och ni får jättegärna skriva en kommentar och berätta vilka märken på smink och hudvård och sånt som ni tycker är kul att se content om. Vad gillar ni att titta på videos kring? Jag behöver verkligen tvätta alla mina penslar. Jag tror jag sa det i förra videon med, men alltså jag har fortfarande inte gjort det. Och så tänker jag hela tiden att ja, men den dagen efter jobbet, då är det en bra dag att tvätta. Men sen så kommer jag hem den dagen efter jobbet som jag har tänkt att nu ska jag tvätta med en borsta. Och så känner jag bara, nej, vet du vad, tänker jag inte göra. Jag vägrar. Det hade också varit en väldigt bra superkraft att ha. Att kunna, liksom, det kanske är trolleritrick mer, men... Att kunna knäppa med fingret och att alla så här typ sysslor och sånt var färdigt. Alltså hur skönt hade inte det varit? Det hade sparat så mycket tid. Det har varit otroligt. Och så tänker ni kanske, men du kan ju tvätta och borsta idag. Men det kan jag faktiskt inte. Och det leder oss in på nästa fråga då som ju är... jag ska se här hur många jag fick. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 frågor som alla har med kärlek att göra. Dejtar du någon? Hur går det med kärleken? Träffar du någon? Har du kille? Svaret på alla era frågor är nej, jag har inte någon kille, men jag träffar någon och har gjort det ett tag. Och det känns väldigt, väldigt bra, men vi får se vad det blir av det. Där är våran status just nu, skulle jag vilja säga. Mer än så tror jag inte att jag vill säga faktiskt i detta nu. Vi ska lägga lite bronzer. Och så kommer vi ju då till råset som jag pratade om innan. Och nu ska vi använda det här uppe bra. De här ser jättelika ut på, alltså, på kameran så här, men de är inte så lika. Ni bara gjorde dem, men... de är inte det i, alltså, på riktigt, jag lovar. De är lite mer olika. Men den här rosa är verkligen så fin!
älskar den. Och den har lite skimmer i sig också, vilket jag uppskattar. Eller lite lyster, så att den inte är helt matt. Och så ser man liksom lite galen ut ett tag. Men det ordnar sig i slutet, I promise. Nu kanske ni tänker, men Kajsa, herregud. Kan du lugna dig lite med råset? Och mitt svar på den frågan är nej, det kan jag inte. Eller jag skulle kunna, men jag vill inte. Det är väl snarare det då. Brynen ska fyllas i och det görs de ju som vanligt med min Nyx Lift & Snatch. Och vi går vidare till nästa fråga som är: nämn tre produkter som du saknar på marknaden från olika företag. Du nämnde i din senaste YouTube-video att du exempelvis har saknat läppolja från Hiccup och så vidare. Ganska spännande fråga faktiskt. Jag skulle väl säga att från Ida Varg så saknar jag ett duschskum med banandoft. Alltså fattar ni hur nice det hade varit med ett duschskum med typ så här banan och vaniljdoft som är skumbanan. Och jag ska pitcha den idén för Ida Varg så ser vi om de vill göra det tillsammans med mig. För att den hade varit, alltså det hade varit så jäkla nice. Och jag älskar deras duschskumsformula. Det är ju otroligt. Så jag återkommer i den frågan. Men det är första som jag har tänkt. Och sen så skulle jag verkligen vilja att Hiccup kommer ut med foundation och concealer. Och sen skulle jag faktiskt också väldigt gärna vilja se fler företag överlag göra om sina setting sprays till aerosolflaskor, så att det blir en continuous mist liksom. Ni vet, det är som mitt Morphe setting spray är. Vi tar lite läppar. Kör läpparna från Hiccup. Toasted apricot tror jag. Nej, den här är Coral Beach. Och sen kommer jag gå in med mitt läppstift från Charlotte Tilbury ovanpå. Det här är i färgen Glowing Gem. De här två tillsammans blir lite så här typ terracotta-ish. Fint. Medan vi gör mascaran så ska jag svara på nästa fråga. Och det är: vad gör du när du inte känner dig kreativ alls men ändå vill göra något? När jag inte känner mig kreativ alls men verkligen vill göra någonting, då brukar jag gå på inspo. Kolla Pinterest, kolla YouTube, kolla Instagram, kolla TikTok typ. I mitt fall handlar det ju väldigt mycket om sminkningar. Om jag vill känna mig kreativ. Det kan också vara pärla armband eller ni vet. Ja, fundera på vad man ska ha för inredning hemma. Och jag tycker att det är väldigt hjälpsamt att titta på vad andra gör. Säg att jag hittar någon på Pinterest som har gjort en jättecool sminkning med drakar typ. Och så ser jag, okej, men vad är det med det här jag tycker är häftigt? Vad är det som, vilka känslor växer i mig när jag ser det här? Och utgår från att det är den känslan jag skulle vilja återskapa hos någon annan. Men på mitt sätt. Hur gör jag det? Och sen är det också ganska viktigt för mig att jag inte sätter någon tid på att vara kreativ så här. Ja, men imorgon klockan 11, då ska jag vara kreativ. För att det funkar liksom inte för mig. Utan jag behöver känna att, ja, men nu har jag eftermiddagen på mig här. Eller nu har jag kvällen på mig. Och vi ser vart det landar liksom. Och så börja någonstans bara. Börja någonstans. Det kanske är mitt bästa tips då. Och om du verkligen låser sig, spana lite på inspo hos andra. En ärlig recension på The Pendula IQ. Värt, håller det, vilket sätt funkar bäst att ta bort? Jag tycker 100% att det är värt. Alltså 100%. Det är ett jättebra kit tycker jag. För hemmabruk. Det finns många olika färger. Men man behöver vara försiktig, för att får man för mycket gelé eller sån gellack och sånt på nagelbanden eller på huden runt, så kan det utveckla en kontaktallergi mot gelé och då kan du aldrig göra naglarna igen typ, för då blir du allergisk. Så du måste läsa på lite innan du köper det, så att du vet vad det är du ger in på i så fall. Men jag tycker absolut att det är värt pengarna, det är ett jättebra kit. När det kommer till borttagning så tycker jag att de ramlar av sig självt bäst, faktiskt. Och skulle det vara så att det är några stycken som sitter lite extra, så brukar jag ta lite olja eller så för att få bort dem. Samma som med mina Love & Layer liksom. Nu har jag gjort dem på salong. Alltså hur fina är de här? De är liksom olivgröna. Om ni inte redan följer Susannas salong, Beauty & Co. på Instagram, så gör det. Jag kommer länka dem nedanför. Jag är så nöjd. Jag känner mig så lyxig med naglar så här. Det här är mina egna naglar och så är det bara lack på. Så jag hade kunnat göra det här hemma. Men det är så väldigt mycket lyxigare att sätta sig på salong så. Och så får man prata lite skvaller och ni vet så här. Det är mysigt. Det är väldigt mysigt faktiskt. Så jag uppskattar det jättemycket. Vad söker du i en partner? Är nästa fråga. Den är väl ganska intressant. Jag tror så här. Det är väldigt många som genom mitt liv har sagt att jag har för höga krav på min framtida partner. Men jag tycker inte
att jag har för höga krav. Det här är ju en person som jag ska vilja spendera resten av mitt liv med. Förhoppningsvis. Och varför skulle jag alltså hitta någon där jag inte känner att så här, det här är perfekt för mig. Det är inga extrema krav. Jag vill att han är längre än mig för att jag är aslång. Det är lite känsligt. Så om det är några kränkta korta killar som tittar nu, I'm sorry. Jag är inte rätt tjej för dig. Någon som får mig skratta, någon som får mig känna mig trygg. Som har kontakt med sina känslor. Som har en vettig kvinnosyn. Och människosyn överlag givetvis. Och vars personlighet inte bara går ut på att vara macho. Tycker ni att det är för höga krav? För jag ser inte att det skulle vara för höga. Det känns som att det är så här, det är basic. Sådana här killar är inte det lättaste att hitta. Även om man tänker att det här är bare minimum. Att det här är en, liksom en person. Som det, alla borde vara så här. Alla kanske inte matchar i humor och så här, ni vet. Men som har vettig kvinnosyn och... Alltså, va? Men så är det ju tyvärr inte riktigt. Världen ser ut. Har jag träffat nu bakar av alla de där punkterna. I alla fall. Än så länge. Så att, det känns ju bra. Kolla vad fint! Alltså jag älskar. Nej men jag tycker det är så fint. Nu känner jag mig jättefin. Okej, vi har några frågor kvar här. Så vi svarar på dem lite snabbt innan vi avslutar. Bästa med Varberg. Jag skulle säga att jag känner mig väldigt trygg här. Det är lagom stor stad. Jag känner väldigt mycket folk. Och det är jätteroligt att träffa folk man känner överallt. Det kommer inte alla hålla med mig om. Men jag tycker att det är väldigt mysigt. Stadskärnan är super. Jag bor perfekt. Och det är nära till havet. Vilket jag älskar. Och, alltså jag älskar Varberg. Älskar Varberg. Det enda nackdelen är att det är fruktansvärt dyrt. Att... flytta hit eller att flytta inom Varberg. För att det är dyrt. Är det. Det är enda nackdelen. Tips på hårvård för torrt och frissigt hår. Jag skulle säga att du letar efter hårprodukter som har typ hyaluronsyra och den typen av fukt i sig. Spana in Amikas Dream Routine och deras Hydro Rush-serie. Den är otrolig. Tycker också väldigt mycket om Thirsty Curls från Umberto Giannini. Tusen tack för att ni har tittat idag. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om ni har det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Vi ses igen i nästa video. Hej då!